Vad kul att se att det är så mycket folk här idag. Jag undrar om det beror, Stefan, på att folk är jättenyfikna på Monyx som är nya på Avanza, eller om det beror på de här lådorna och locken som vi har delat ut. Spelar ingen roll, jag tror att ni kommer få en jätteintressant, bra och trevlig dragning av Stefan. Passa på att säga, om det är någon som saknar nu lock eller botten, var inte oroliga. Vi står utanför när ni går ut också, så alla kommer gå härifrån med ett komplett set. Är det någon som har hört talas om Monyx innan ikväll? Ja, det är någon där bak är det. Det är inte jättekonstigt. Vi har som sagt funnits på Avanzas plattform sedan efter sommaren. Så det kan hända att ni har sett oss flimra förbi där. Vi är dock inte gröngölingar i branschen. Vi har funnits sedan 99. Men vi har förvaltat pensionskapital fram tills nu egentligen. Och inte distribuerat våra fonder till någon bredare massa. Så om ni har tjänstepensioner till exempel, så kan det hända att ni har stött på oss tidigare. Jättekul att få vara här. Jag och Stefan kommer förhoppningsvis ge er en intressant dragning. Och Stefan, jag har redan hört på främre raden här att folk undrar, varför står det doktor Stefan Åsbrink? Jag ska berätta om kanske ska börja med sekunder. Det. Ja. Härligt, tack. Ja, tack. Ja, jag tänkte faktiskt börja med att berätta lite om min bakgrund och arbetserfarenhet inom förvaltning. Och självtriheten är något annorlunda jämfört med de flesta aktiefondförvaltares. Så att, jag är doktor i tidsanalys och statistik från Handelshögskolan i Stockholm med betoning på optionsvärdering och portföljoptimering. Och jag är dessutom halvdoktor eller fillis i nationalekonomi med makro-top-down-analys som specialämne. Och sen är jag så att säga vanlig civilekonom också. Jag har 16 års arbetserfarenhet inom förvaltning. Jag har förvaltat Sverigefonder, globalfonder, hedgefonder och optionsfonder. Bland annat på SEB, Skandia och senast innan jag började på Monyx var på Valbay International. Ja, som sagt, jag började på Monyx i maj i år. Min förvaltningsfilosofi skiljer sig alltså på sätt och vis på tre olika sätt från en vanlig genomsnittlig aktieförvaltare. Och det första benet, fundamental bolagsanalys, det har jag gemensamt. Alltså att studera nyckeltal för enskilda bolag och sektorer till exempel. Jag kombinerar det med global makroanalys. Och det är konjunkturanalys, regionalt och globalt. Och inte minst bedömning av långsiktiga makroekonomiska trender, konjunkturcykler helt enkelt. Ben 3 då är kvantitativ analys av globala marknader. Då bedömer jag, eller räknar jag, analyserar jag alltså prisbilden på olika marknader. Det är inte bara aktiemarknaden utan även ränte-, valuta- och råvarumarknader. Samt optionsmarknaden. Det finns väldigt mycket intressant information så att säga, att hämta i hur investerarna beter sig på marknaden. Och där är det också bedömning av marknadstrender på kort och medellång sikt som man kan göra där. Men också bedömning av marknadspsykologi. Ja, varför är global makroanalys viktig, tycker jag? Ja, jag tycker att enbart analys av bolag ger inte hela bilden. En aktiepris påverkas också av makrobilden lokalt, men även globalt. Och i sin väntansbild om en aktieutveckling kommer också utifrån vad man tror om konjunkturen. Och fram senaste rapporten, när den har kommit, då är allt. Den rapporten är historia direkt. Det är egentligen förväntningar som man har på bolaget framöver som är intressanta. Och i de här lägena vid rapporter till exempel, då frågar vi inte vdn vad han tror. Jag kommer komma in på det lite mer snart. Och varför analys av psykologi eller flockbeteende är viktigt då? Det är samma sak här, att i vissa tillfällen, ett antal tillfällen per år åtminstone ska jag vilja säga, så räcker inte vanlig bolagsvärdering till. Och det beror då på att en aktiepris och även börser påverkas av om man för tillfället är väldigt optimistisk om börsen eller väldigt pessimistisk. Och genom att analysera flockbeteenden så kan man till exempel undvika deltagare i bubblor som uppstår då och då.
Och även vid oro på börsen. Så om man har kontroll eller lite bra koll så att säga, på sentimentet så kan man ha betydligt bättre riskkontroll av portföljen, hävdar jag. Det som var lite kul nu förra veckan när de här tre Nobelpristagarna Nobelpristagarna annonserades, så fick de faktiskt pris för just analys av flockbeteende och marknadspsykologi som ett instrument att värdera tillgångar helt enkelt. Och till exempel Lars Peter Hansen, han är i mitten där, han är ekonometriker eller statistiker som jag är så att säga. De andra två är nationalekonomer och framförallt han till höger, Robert Schiller, har analyserat flockbeteende mycket. Så det är den typen av metoder som vi använder då. Vad vi inte ägnar oss åt är att mingla med börs-VD:er till exempel. Vi går inte på möten med IR- och PR-avdelningar på bolag. Och vi besöker inte fabriker. Vi deltar inte i övriga reklamevenemang. Ja, och varför gör vi inte det då? Det beror på att vi vill behålla vår integritet. För att om man blir kompis med en börs-VD och man till exempel äger aktier i det bolaget, kan det bli svårt att sälja av dem, för kanske han blir ledsen. Det låter lite roligt, men det är faktiskt sant. Jag känner ju många förvaltare som faktiskt förvaltar på det viset och de kan argumentera på det viset. Dessutom på de här mötena får ingen kurspåverkande information lämnas, därför att då är det insiderinfo per definition. Så att på det viset så är det mer en intressant sak att göra, men man kan inte förvänta sig få en unik information. Dessutom, om vi säger att jag till exempel följer de 50 största bolagen då i Sverige, hur ska jag kunna gå på alla mingelparter med vd? Hur ska jag kunna besöka alla fabriker? Dessutom är det svårt att bedöma om en skruv är bra kvalitet eller dålig, så att säga. Så att, visst, det är intressant att träffa en vd och gå på besöka en fabrik ibland. Men det är mest slöseri med tid som jag ser det. Därför analyserar vi data huvudsakligen. Hur upptäcker man att en bubbla är på gång? Känner ni igen den här grafen här? Det är från techbubblan som sprack då i mars 2000. Kommer ni ihåg hur det var då? Ja, inte jag heller i och för sig märkte ju då att det var en bubbla, men man borde ju faktiskt ha sett att det var en bubbla på gång. Kommer ni ihåg hur det var när ni åkte taxi? Man fick massor med bra aktietips från taxichauffören. Hade man en hantverkare hemma så började man diskutera techaktier ganska snabbt. Kvällstidningarna hade massor med reportage på, för alla som var intresserade av aktier, så det var ju aktietips hit och dit. Och kändisar fick ju visa hur duktiga de var. Här är exempel på Leif G.W. Persson som då i och för sig är duktig på det. Sen har vi Ragnar Skanåker med familj där. Om han är duktig eller inte, det kommer jag faktiskt inte ihåg. Men han är väl skytt här fan va? Hur upptäcker man alltså att det är en bubbla på gång? Som sagt, det är svårt att se när man är mitt i, men vi vet i alla fall att traditionella bolagsvärderingsmetoder fungerar inte. Det går inte att räkna på det viset. Det är så pass mycket förväntan och överoptimism i prissättningen då. Och om man frågar den här börsvärden som exempelvis om vi har en aktie som ser ut att ha bubbeltendens, vad svarar han? Han kommer tro att den här aktien går till himlen naturligtvis. Inte säger han, nej den är överprisad. Utan han spelar ju naturligtvis med. Och om man frågar en aktieanalytiker, vad säger han tror ni? Han håller ju förmodligen med. Därför att, som jag sa tidigare, aktieanalytiker, deras jobb är att följa ett fåtal bolag i en speciell sektor. Det betyder ju att de träffar vd och så vidare regelbundet och blir därför alltså kompisar. Och han håller ju förmodligen med om att det där är fortfarande undervärderat, det ska till himlen. Det finns i alla fall en risk för det. Så att det är väldigt svårt att värdera om det är en bubbla eller inte. Men sunt förnuft då, som man alltid har nytta av, i kombination med statistisk analys av den här sorten som jag beskrev att de här Nobelpristagarna har fått, kan i alla fall hjälpa en bit på vägen då. Jag har ett exempel på en bubbla som sprack nyligen. Känner ni till Fingerprint Cards? Någon som äger dem eller har ägt kanske? Ett fint bolag, så det är ingenting med det, men
Aktien var ju faktiskt upp nästan 600% som mest i september, början av september i år. Sen kom den här nyheten om att de nya iPhone-telefonerna inte skulle ha deras system. Och då började aktien tappa lite grann. Vi sålde av hela vår position då vi hade på 75 kronor. Sen dess har vi kommit ner, jag har inte kollat vad den står idag, så är det en ganska volatil aktie, men runt 50 kronor i så fall. Och i det här läget så var det en kombination av statistisk analys och ja, sunt förnuft helt enkelt. Och hur gör man för att minska förluster vid börsoro? Det här är ett exempel på Wall Street-kraschen. Vi har ett annat exempel närmare så att säga, i tiden, Lehman Brothers-kraschen 08. I de här lägena så blir det panik och folk säljer aktierna egentligen för att få in kontanter. De struntar egentligen vad de egentligen är värda. Och hur gör man då? För att den här typen av extrema krascher händer så att säga, inte vet jag, 15 år eventuellt, men en till två gånger om året kan jag hävda att börsen i alla fall rekylerar 10-15% av olika skäl. Och kan man ha lite beredskap för det så att säga och minska ner risken i portföljen så kan man spara ganska mycket på det så att säga. Och det jag tar hjälp för att så att säga, ha koll på det är att kolla naturligtvis aktiemarknaden hur den beter sig. Men även övriga marknader, obligationsmarknad, kreditmarknad, råvarumarknad, optionsmarknad och valutamarknaden. Optionsmarknaden är väldigt bra för där kan man mäta rädslan bland investerare. Jag tror att Claes nämnde ett index som heter VIX-index i stora salen idag. Och VIX-index det är ett mått på hur rädda investerarna är. Alltså när folk investerare blir rädda och vill köpa säljoptioner så är de beredda att betala upp och därför stiger VIX-indexet i pris så att säga. Så det är ett väldigt bra index att ha koll på till exempel. Men det vi också vet då i börsoro är att traditionella aktievärderingsmetoder då fungerar inte där heller. Eftersom folk vill sälja aktier egentligen till vilket pris som helst, de vill bara komma ur och få ut kontanter helt enkelt. Har ni några frågor på det här? Ja. Man ska sälja. Alltså frågan var om man ska sälja när det är så här börsoro. Ja. Lehman Brothers oron och Wall Street i extremlägen, då ska man ju, om man har koll på sig, säga, dra ner exponeringen väldigt mycket, gå i kontant så mycket man kan. Men om vi pratar om här mer normala svängningar på börsen när det rekylerar kanske 10-15%, då kan det vara vettigt att dra ner exponeringen kanske, om vi pratar privatsparare, alltså att man säljer av kanske 20%. Men i våran fond, jag ska prata om våran Sverigefond om en liten stund. Där är det en vanlig Sverigefond så att säga, men den är väldigt aktiv. Den är ingen hedgefond, men den får ta den typen av bet. Så att jag kan minimera risken i portföljen ungefär max 20%. Så att om mina indikatorer så att säga, pekar på att börsen kommer att vara svag, då kan jag dra ner exponeringen till 80% då, istället för 100%. Och det är rätt så ovanligt. En genomsnittlig Sverigeförvaltare gör ingenting i de lägena faktiskt. Och skälet till att jag kan göra det kostnadseffektivt också att jag använder ett instrument som heter terminer. Känner ni till terminer? Terminer är en korg av aktier. Så att känner ni till exakt bull och exakt bear, det tror jag ni gör va? Så att det jag egentligen gör då kan man säga att jag köper en exakt bear för att släcka ut en andel av portföljen. Fast jag använder instrument som institutioner kan använda istället som är mycket mer kostnadseffektiva. Som kostar i princip ingenting då. Och dessutom kan man implementera det på bara ett par minuter om man skulle behöva så att säga. Den typen av tekniker används och det intressanta är att utav de 100 Sverigefonder vi har i Sverige så att säga så är det som jag vet ingen som gör det därför att de inte har kunskapen om det helt enkelt. Förklaringen till det är att de är ju företagsekonomer. Och som ni kanske såg i början så har jag doktorerat i tidsanalys med optionsvärdering som special
ämne och termin är också ett derivat så att säga. Så för mig är det inget läskigt instrument så att säga. Ja. Ursäkta, jag hörde inte det sista. Okej, så frågan var om jag förstår affärsidén i de bolagen som jag investerar i. Man kan säga så här att jag fördjupar mig inte lika djupt i bolagen som om man säger vanliga Sverigeförvaltare gör. Därför att det är inte realistiskt att tro att man kan göra det till exempel på de 100 största bolagen, att det verkligen kan ute i detalj. Utan jag borrar mig ner så pass djupt som jag tycker det behövs helt enkelt. Så kompletterar jag med de här analyserna. Men i och med att jag inte åker ut och träffar eller kollar på fabriker så har jag tid att analysera data om bolagen istället. För att, till exempel i Sverigefond, de bolag som ingår där är väldigt genomlysta. Så jag kan få analyser av analytiker, jag kan få ta på data från de här bolagen på några sekunder bara. Så för mig så känns det effektivare än att åka runt och titta på fabriker helt enkelt. Okej, det här sista sliden då, det är om Monyx svenska aktier. Så alltså en aktivt förvaltad Sverigefond där vi tar betydligt högre risk än en vanlig Sverigefond. Det som är intressant med den här är att den kostar bara 0,7%. En vanlig Sverigefond kostar väl i regel 1,4-1,5 tror jag. Så att om ni tycker att det verkar intressant det jag pratar om och tycker att ni vill ha en aktivare Sverigefond än genomsnitt i alla fall, så tycker jag att ni ska titta på den här. Jag kan ju berätta att Sverigefonden jag förvaltade förra året när jag var på Valbej, den drog jag in 3% över index på. Och även en globalfond som jag förvaltade innan jag började på Myx har legat 5% före snittet i år. Så att jag anser absolut att den här metodiken fungerar bra. Genomsnittet Sverigefond till exempel har ju som mål att ge 1% över snitt. Men det är absolut ingen högriskfond i den märks att den är väldigt volatil. Utan den är mer aktiv helt enkelt än en vanlig Sverigefond. Några mer frågor? Tycker ni var glasklart? Den här fonden har varit en indexfond. Och frågan var hur alltså fonden har funnits sedan 99 och den har varit en indexfond ända tills jag började på Monyx. Så att det man får titta på det är den historiken jag har gjort på andra företag helt enkelt. Och därför jag berättar om den här Sverigefonden som jag drog in 3% av index förra året till exempel. Ja, hoppas du tyckte det var intressant. Tack så mycket.